alla. Idag hade jag tänkt göra en video på mig när jag sminkar mig med min mammas smink. Och min mamma har rätt mycket smink, fast det är typ gammalt och dammigt typ, som ni ser här typ. Det är inte så jättebra kvalitet på det, men ja. Och det är väldigt, väldigt smutsigt också, som ni kan se. Fy fan. Ja, och... jag vet redan nu att hon inte har någon primer eller något, så toppen. Jag ska bara sätta bak mitt hår, lätta undan det från mitt ansikte, så det inte är märkligt för mig. Som är för mörkt för henne. Det är Maybelline Fit Me Foundation i 115. Så det är väl den näst ljusaste, men där är fortfarande för mörk för henne och för mig. Men ja, önskar jag mig lycka till. Det tar år för den här att torka också. Det suger. Jag hatar den här foundationen egentligen. Ska typ bort på fest eller något. När det är speciella dagar. Så har hon smink på sig. Vilket jag förstår varför. För alltså det här suger. Jag vet också att hon har en... concealer, under eye concealer, yay, mamma, men den är för mörk, som ni ser här, men den här har man inte under ögonen när man är så här vit, speciellt inte när man är så vit som hon är, och den är snart slut. Mamma, snälla, köp smink, nytt. Nästa så ska vi ta puder. Och det här är typ orange. Eller jag tror hon har köpt det nytt, men det var orange innan i alla fall. Jag vet inte om det kommer se orange ut nu heller, men det är från Body Connection eller någonting. Det är mot ljustestet i alla fall, eller det är inte ljustestet i alla fall. Och det är bra. Men jag tror den heter Body Connection. Så jag tar väl den här borsten.
Borsten var inte så jävla bra heller. För den fäller hår på mitt ansikte. Jag ser orange ut. Det är inte ens kul. Jaja. Toppen. Verkligen. Eller inte. Vad ska vi ta nu? Jag känner att vi tar ögonbryn. Och min mamma har svarta ögonbryn. Jag har bruna. Så vi får se hur det här kommer se ut. Jag vet att det kommer se för jävligt ut. Som att den här är svart. Jag har bruna ögonbryn. Jag bara borstar igenom dem. Sen får vi se hur usla mina ögonbryn blir. Det här kommer bli kul. Igen, det här är en svår... Aj! Ja, jag pratar mig precis här igen. Det här är den svåraste ögonbrynsfännan att få bort också. Det tar åratal och man måste verkligen skrubba bort. Men man blir bara röd i ansiktet. Ser ni det här? De är svarta. Fy fan. Mamma, köp nytt smink, snälla. Vad har vi här nästa då? Hon har en... Jag bara säger, hon har två läppstift. Och båda är från Lindex. Ska vi ta ögonskugga? Kanske. Hon har ett som är sönder. Från... Giordani Gold Baked Eyeshadow Cashmere Brown. Hon har ett liksom permanent blått från H&M. Och det är alla de har. Hon har. Önskar mig lycka till. Jag har denna. Nej, här var jag till med. En färgat. Eller nej. Verkligen inte. De är från Suhada. Total Beauty System Duo Eyeshadow Aubergine Light Rose. Så ser de ut typ. Svårt att beskriva. Klara. Och så är den här lite sån här skit till. Jag tänker att vi tar... Det här kommer bli svårt, hon har bara en penna. Men jag tänker att vi tar...
den här auberginefärgade i ögonsaken. Här. Och hon har ingen ögonbas eller så. Yay. Ursäkta, min kamera dog. Eller mitt minneskort blev fick slut på minne. Så jag fick föra över dem på min dator. Men jag är tillbaka igen. Och vi skulle ta bronsen nu vet jag i alla fall. Jag tror jag sa medan kameran la av att det här inte är en brun. Bronser utan det är en typ orange när man väl har på huden. Sen orange puder på toppen. Se hur jag får det här. Men så är livet. Man kan aldrig ha jättebra dagar när man sminkar sig. Och jag gillar att ha en sån här stipplingborste när jag sminkar mig istället för sån här. Eller när jag tar bronzer, för
Tänkte, den här är lite svårare. Och den här har hon köpt på Dollar Store och sen. Den heter STIS eller någonting. ZITS. Inte fan vet jag. Men hård i alla fall. Den är inte mjuk alls. Om man jämför med mina borstar. Mina är mjuka. Det är inte den här. Så jag gillar att använda den istället. Den här. För jag tycker den är lättare. Och den är gles. Yes. Jag gillar också att använda den när man tar rouge. Och rouge ska vi ta nu. De här är inte heller så det är jättepigmenterade. Vi tar en liten rosa. Babyrosa typ. De är jävligt pudriga dock. Så man måste söka bort jävla massa. Annars ser man ut som en jävla clown. Och det vill jag inte. Mensvärk. Jag ser orange ut. Och min eyeliner syns inte. Toppen. Nej, jag finner inga ord om hur dåligt hennes smink är. Jag ska nog ta ett rejält snack med henne sen. Hur dålig det här sminket är. Och hur gammalt det är. Men så fort jag säger det så säger hon typ: "Oh, men om jag köper smink så snor du det av mig." Jag bara: "Jag har eget smink, mamma. Jag behöver inte ditt dåliga smink." Liksom. Ska vi ta läpparna? Det är väl bäst om man tar läpparna nu. Nu. Läpparna nu. Hon har en lip liner. Som är lite nudaktig. Som är från. Eller den heter Paradise. Eller färgen heter Paradise. Men det står inte var den är ifrån. Så vi tar inte den. Och sen har hon en Isadora. Som saknar en penna. Eller en penspets. Så har hon en. Ett rött läppstift som jag gav till henne. Som är jävligt dåligt. Från Lindex. Tror jag. Sen har hon en. Ett till läppstift från Lindex. Så jag antar att vi tar. Och det är väldigt, väldigt mörkt också. Så jag tror vi tar det. Så matchar man ögonen lite bättre. Och det kommer bli så mycket svårare utan